Ja, välkomna allihopa. Jag heter Arvid Hadén från den konservativa tankesmedjan Oikos. Med mig här så har jag Tony Gustafsson som är filosofiedoktor i idéhistoria. Tony, du har författat en rapport för Oikos om en konservativ kriminalpolitik. Vad är det du har kommit fram till? Rapporten har ju faktiskt är lite speciell så tillvida att det är ju konservativ kriminalpolitik, men frågetecken är slutet. Och det är den frågan som, det är grundfrågan i rapporten helt enkelt. Hur ser förutsättningarna ut för en konservativ kriminalpolitik? KD, SD och Moderaterna. Och det övergripande resultatet är väl helt enkelt att de tre partierna ligger redan i dagsläget väldigt nära varandra. De uppvisar en ganska stor vilja att, så att säga, förändra det rådande kriminalpolitiska systemet. Och att det finns goda förutsättningar helt enkelt för ett paradigmskifte om de här förslagen skulle realiseras i framtiden. Varför tror du att partierna har gått fram med den här nya, alla de här nya kriminalpolitiska förslagen under de senaste åren? Det är väldigt intressant. Jag har egentligen inte, jag har inte aktivt sökt svaret på den frågan, utan men det finns några förslag som är på din fråga som är väldigt svar på, som jag kan skissera på din fråga. Det ena är själva brottsutvecklingen. De senaste åren så har den allvarliga, den grova brottsligheten och den väldigt uppseendeväckande brottsligheten, våldsbrottsligheten, slagit nya rekord hela tiden. Och jag vill gärna tro att de här tre partierna har svarat mot en förändrad social verklighet helt enkelt. Sen kan man nog inte bortse ifrån heller att det finns partitaktiska skäl till det helt enkelt. Man har velat profilera sig inom det här området. Möjligtvis så har allianspartiernas frånfälle helt enkelt efter valet 2018 gjort att de har öppnat upp sig mer alltså för nya intryck på det kriminalpolitiska området. Förstår. När du har tagit fram den här rapporten, hur har du gått tillväga för att undersöka de här sakerna? Hur har din metod sett ut? Min metod är som alltid när jag forskar väldigt tråkig. Det är, man går igenom ett fruktansvärt stort material och sen så syntetiserar man fram helt enkelt ur det olika mönster. Rapporten bygger på tre typer av material. Det första är de kriminalpolitiska programmen inom respektive partierna, vilka inte är särskilt omfattande, det är principprogram. Det andra materialet är ju olika typer av utspel i offentligheten som har gjorts av rättspolitiska talespersoner eller partiledare. Det tredje materialet är ju det allra viktigaste och det är ju de motioner som partierna har lagt de senaste 6 åren i riksdagen. Och framförallt sådana motioner som har en viss tyngd. Det vill säga de läggs av de rättspolitiska talespersonerna eller väldigt stort antal undertecknare. Och det utgångspunkten var 1400-1500 motioner som jag gick igenom. I ett första steg så läste jag igenom dem för att urskilja det centrala från det perifera. Alltså det är de här partiernas inställning till sommarstugeinbrott eller brott mot jaktlagen, alltså det är kanske inte så intressant helt enkelt. Då får man fram en sån här kärna som handlar om frågor, förslag som handlar om frågor om polisiära och rättsliga befogenheter, om straffhöjningar, om straffreduktionssystem, vittnespolitik och brottsofferspolitik och sådär. Och till slut så kunde jag ta och urskilja 55 förslag, konkreta förslag på de här 5 områdena som jag gick igenom ett efter ett annat helt enkelt. Hur ställer sig Moderaterna till den här frågan, SD, KD och så vidare. Och därefter så kunde jag urskilja likheter och skillnader mellan partierna. Så ungefär så har det sett ut. Om du skulle, vad är det du har kommit fram till? Om du skulle vilja beskriva resultatet av det här
ganska väldiga materialet som du har gått igenom. Kan man dra några tydliga slutsatser? Ja, det skulle jag säga. På en basal nivå, om man tar de här 55 förslagen som analysen är fokuserade på, som ligger inom fem områden, så kan man se att samtliga tre, 25% av de förslagen stöds av samtliga tre partier redan i dagsläget. Vilket är en väldigt hög siffra eftersom det handlar om tre enskilda partier som har kommit fram till i stort sett samma sak. Detaljer kan skilja sig åt, men i stort sett samma sak. Tittar man sen på hur många förslag som stöds av åtminstone två partier, där det är ett parti som sticker ut, då hoppar siffran upp till 50%. Hälften av de här förslagen stöds av åtminstone två partier. Det är en anmärkningsvärd hög siffra. Och det är ju så att säga den, det är ju slags, det är ju den kvantitativa delen av det hela. Så utifrån det går det att säga att det finns en hög grad av samsyn om man bara ser till förslagen. Redan där går det att se att det finns en hög grad av samsyn. Sen, de mer intressanta delarna uppstår ju när man tittar på, man ställer frågor. Det finns en samstämmighet. På vilka områden finns denna samstämmighet? Och där har jag ju urskilt så att säga fem principer helt enkelt. Där samsyn finns, som är mer övergripande. Och vilka fem principer eller områden skulle du säga att det här handlar om i så fall då? Det första är att det finns en gemensam uppfattning om vilken typ av brottslighet som måste prioriteras först. Det är den grova, oftast organiserade, antingen strängt organiserade eller löst organiserade brottsligheten. Det handlar om den typen av brottsligheten, men också våldsbrottsligheten som följer i dess spår. Det finns också en samsyn i att det här är inte bara ett, så att säga, eller bara, men det är inte bara ett polisiärt problem helt enkelt. Jag menar, naturligtvis skjutningar, dödsskjutningar, mord, utpressning, allt sånt där är ju problemen. Partierna tenderar att fokusera på den här typen av brottslighet och dess samhälleliga konsekvenser. Undergrävandet av rättssamhället, upprättandet av parallellsamhällen, effektivt parallellsamhällen i framförallt förorterna i storstäderna. Också en ökad otrygghet helt enkelt. Så att problemformuleringen och fokuset är någonting som förenar de tre partierna då. Det är nog det första som är första området där samsyn finns då. Ett annat område är när det gäller frågan om befogenheter, polisiära befogenheter, rättssamhällets möjlighet att helt enkelt effektivt polisarbete, möjlighet att lagföra, domstolars rätt att döma. De möjligheterna, det finns en tendens att de här partierna vill gärna underkasta det en slags behovsprincip. Det är behovet som ska få styra de här befogenheterna istället för att de ligger fast. De har cementerats någon gång på 50, 70 eller 80-talet så att säga. Och det är väldigt tydligt helt enkelt. En förändrad brottslighet som ger större utmaningar för polisen måste mötas av att polisens verktygslåda byggs ut helt enkelt. Det är nog den andra punkten där samsyn finns redan i dagsläget då. Synen på straff det kan variera lite i detaljer, men samtliga partier har kommit dit här att de har gått från en kriminalpolitik som bygger på straffskärpningar på enskilda områden eller för enskilda brott egentligen. Ett sätt att så att säga finjustera ett befintligt system. De har gått därifrån till att
på allvar börja föreslå generella straffskärpningar för områden av brott. Exempelvis brott som riktar sig mot äldre eller återfallsbrottslighet eller gängrelaterad brottslighet. Så det är ett viktigt hopp. Från individuella brott till generella straffskärpningar. Och där finns också en idé som är mer eller mindre uttalad. Och det är alltså att man går från tanken på att straffet ska ha ett preventivt, individualpreventivt syfte. Man döms till ett frihetsberövande straff under den tiden. Det är så pass obehagligt att få sin frihet kring beskuren, så det leder fram till någon slags process som gör att man tänker att det här vill jag inte genomgå igen helt enkelt. Det är ju den gamla individualpreventiva funktionen med straff då. Men det som anas här, de är mer eller mindre tydliga, är att inkapaciteringsperspektivet ersätter individualpreventionen. Och det är ganska enkelt att möjligheterna för en person att begå nya brott är inte omöjliga, men de är åtminstone definitivt kringskärda om man sitter bakom anstaltsmurarna, innanför anstaltsmurarna helt enkelt. Och ju längre straff, desto större möjligheter att just den här personen inte kommer vara i frihet och kunna begå nya brott. Inkapaciteringsperspektivet, funktionen, har blivit tydligare då. Så från att man tänker att vi ska straffa folk och därmed avskräcka individen att upprepa sin brottslighet, så ska vi se till att brottslingen helt fysiskt inte är förmögen att begå brott eftersom man sitter inne i fängelset. Det är ett ganska dramatiskt perspektivskifte på ett sätt, eller hur? Definitivt. Alltså, de här preventivteorierna bygger ju på en förhoppning, mer eller mindre från förhoppning, att någonting ska ske. Att det ska avskräcka individen från nya brott. Inkapaciteringsperspektivet är mer av en garanti snarare än en förhoppning. Så det är definitivt ett skifte. Ja, så från fromma förhoppningar till skarpa garantier. Mm-hmm. Det är som sagt rätt dramatiskt. Det känns lite grann som en i alla fall från mitt perspektiv, lite som en tillnyktring på ett sätt. Mm. Är det något mer som du har kommit fram till utöver de här sakerna? Ja, det är två områden, den här samsynen. Ytterligare två områden den här samsynen finns. Det ena är ju samtliga partier, alltså i lagstiftningen så finns det utrymmen som har vuxit fram under väldigt lång tid, som verkar i lindrande riktning när man bestämmer straff. Det handlar exempelvis om att brottslingar under 21 ska särbehandlas, en straffrättslig särbehandling helt enkelt. De som är unga helt enkelt. En gränsdragning går ju först vid 15 år om man så att säga blir myndig i det här avseendet. En annan går vid 18 år och tredje vid 21 års ålder. Det är ju ett exempel hur man får en 19-åring får inte samma straff som en 25-åring även om brotten är identiska. Det är en typ av straffreduktionssystem som de här partierna vill göra upp med helt enkelt. De vill dra gränsen vid den officiella myndighetsåldern 18 år. Fullt straff efter 18 års ålder, strafflindring innan då. Det är det de går fram med. Andra typer av sådana här bestämmelser handlar helt enkelt om synen på villkorlig frigivning. I dagsläget så friges man från ett fängelsestraff efter att 2/3 av tiden är avtjänad. Och detta sker med automatik och man måste göra sig skyldig till ganska så grova saker under fängelsetiden för att inte få avtjäna den sista tredjedelen av straffet i frihet. Då. Men om man går ifrån den principen, blir det inte så att i praktiken att alla fängelsestraff skärps på ett bräde med 50%? Jo, det blir det ju. Partierna har lite olika bud, de tre partierna. De säger att de vill göra någonting åt det här systemet, men de har lite olika bud på hur det skulle se ut. Det där är också, skulle ju bli en möjlig framtida förhandlingsfråga, men de har identifierat att vi måste ta reformera de här systemen då.
Ett tredje område som är väldigt speciellt, eftersom det sticker så pass i ögonen på allmänheten, alltså de, jag menar, nu lekmän på juridiska området öppnar tidningen och så läser de om en person som har begått, jag ska bara ta ett konkret exempel från förra året, 49 våldtäkter på barn, helt enkelt. Omskrivet fall i Aftonbladet. Och så visar det sig att på ena sidan så spelar det egentligen inte någon större roll huruvida personen hade genomfört 3 våldtäkter eller 49 våldtäkter, för att jag menar, i stort sett så våldtäkt 4 till 49 får han inget straff för. Å ena sidan det är alltså, man talar om en slags mängdrabatt för brott som är stadgat i, som finns i svensk strafflagstiftning. Det vill de göra upp med de här partierna, stämmer det? Ja, det är det. De har återigen lite olika bud på hur de ska ta och hur de ska lösa, så att säga. Om man tar det som exempel då, Moderaternas förslag är att om man blir åtalad för ett antal brott vid ett och samma tillfälle, så ska man få det fulla straffvärdet för de 3 grövsta brotten, rakt av. Det ena plus det andra plus det tredje. SD vill gå in med att höja alltså miniminivåerna för tilläggsstraffen som man får vid bedömning av flerfaldig brottslighet. Då. Men också en fördubbling av de maximinivåer som kan läggas på. KD är lite vagare här, men de säger att straffreduktion vid återfallsbrottslighet, att det ska bort helt enkelt. Och det är ju också det stora problemet, kriminellt identifierade personer som lever ett kriminellt liv helt enkelt, som förekommer i systemet, och när de fyller 30 så har de 25 rader i belastningslistet liksom. Så att de riktar in sig mer på den biten, men samtliga har identifierat att just det här är ganska så stötande. Jag tänker på det att ofta när man läser i tidningen om någon som begår något grovt brott och så ser man att den här personen bara några år tidigare hade begått ett annat grovt brott, så frågar man sig, hur kommer det sig att den här personen inte redan satt inne? Mm. Om hade han gjort det skulle han inte kunnat begå det nya grova brottet. Mm. Skulle man kunna säga att om partierna fick implementera den här politiken, så skulle man se sådana artiklar bra mycket mer sällan? Jag skulle gissa på det helt enkelt. Framförallt när det gäller kriminellt aktiva, livsstilskriminella helt enkelt. Jag menar, det är grupper och personer så att säga som har det som brödföda. Alltså de begår ständigt nya brott av olika slag. Och de med en regelbundenhet så åker de ju också dit helt enkelt. Och ett sätt, genom att förlänga helt enkelt den tiden genom antingen straffskärpningar eller att man tar bort de här systemen, så kommer man helt enkelt plocka bort dem från deras naturliga miljö helt enkelt, så att de kommer inte kunna begå nya brott under den här tiden. Så jag tror att de exemplen skulle man läsa betydligt färre av i alla fall. Utöver det här med inkapacitering och straffreduktioner och behovsprincipen och det gemensamma perspektivet, har du lyckats hitta några ytterligare resultat utöver detta? Det är ju ett område som jag tycker är väldigt intressant. Jag menar, ofta så i den allmänna debatten när framförallt den politiska motståndare ska beskriva den konservativa borgerlighetens kriminalpolitik, så det enda de talar om är hårdare straff, hårdare tag. Alltså det är en tråp som finns där hela tiden. I rapporten så undersöker jag 2 områden som handlar om, som ligger utanför det som brukar vara den här anklagelsepunkten. Och det är ju helt enkelt partiernas syn på brottsoffret och partiernas syn på vittnet. Och där finns ju brottsoffren har varit traditionellt sett en förbisedd grupp.
inom svensk kriminalpolitik. Det är alltså det är först mot slutet av 80-talet, början av 90-talet som det lyfts fram som att ja, men det här är ju någon som kanske inte bör stå i centrum, men åtminstone bör uppmärksammas. Behov av stöd och skydd och juridisk rådgivning. Och det är först i slutet på 80-talet som brottsoffer får rätt till juridiskt biträde exempelvis. På samma sätt förhåller det med vittnen. Jag menar, det är väldigt många, uppskattningsvis, det är svårt att uppskatta, men det är väldigt många som någon gång under sin livstid framträder såsom vittnen i rättegångar. De här områdena är vittnesområdet, eller vittnet, är ytterligt förbisett vad det gäller frågor om vittnesstöd eller vittnesskydd och så vidare. Men också brottsoffren. Det finns en tydlig tendens hos de här tre partierna att de säger uttryckligen att de står för en kriminalpolitik som sätter brottsoffret i centrum. Och samtliga är väldigt positiva till utökat stöd och skydd för vittnen. Så det är två. Det är alltså omsorgen om två aktörer, brottsoffer och vittnen inom rättsväsendet, som har varit förbisedda, men som de här partierna uppmärksammar. Och det är en förenande punkt då. Jag kan säga att de är den konservativa kriminalpolitiken som det ser ut kommer att vara, för även den kanske lite trött kliché, hård mot de hårda och mjuk mot de mjuka. Ja, jag tror att jag skulle gissa på det faktiskt. Om vi tittar på utvecklingstendenser framåt. Mm. Kan du säga några ord om det, om du har kunnat hitta något? Jag har undersökt en liten längre tidsperiod. Det är ju alltså från 2014, från efter valet 2014 och så fram till och med 2020. Och det är ju under den period samtliga dessa tre partier har befunnit sig i oppositionsställning. Och det är ju intressant, för att i oppositionsställning så har man inte lika många hänsynstaganden att göra. Så man kan faktiskt ta och renodla sin politik utan att behöva tänka på att man antingen utgör regeringsunderlag eller ingår i en allians eller sådär. Och under de här sex åren så finns det vissa tendenser som ger sig att känna. Det mest tydliga är att partierna för fram, framförallt KD och Moderaterna, mer genomgripande, mer långtgående förslag nu än vad de gjorde tidigare. Brytpunkten skulle jag säga ligger runt 2017-2018. Många av de förslag som förs fram nu skulle jag gissa på vad knappt ens skulle kunna formulerats tidigare. Men det är precis då när Moderaternas nya kriminalpolitiska program kommer. Det är 2017, eller? Det är 2017, är det stämmer. 2017-2018 ser man att det får fullt genomslag. Man kan ju spekulera lite i orsakerna, men brottsutvecklingen har eskalerat under den här perioden. Samtidigt som de tagit fram ett nytt kriminalpolitiskt program då, via en arbetsstämma som var 2017. Samtidigt så, alltså åren efter det, alltså valet 2018 och januariavtalet och därigenom splittringen av alliansen, kan ju också ha frigjort så att säga ett rörelseutrymme för Moderaterna och KD helt enkelt att profilera sig utan hänsyn till andra tänkta samarbetspartier. Kan man se några ytterligare tendenser? Alltså, hur har den här konvergensen, eller vad man ska säga, mellan partierna skett? Mm. Vet vi någonting om det? Alltså, den övergripande tendensen är att partierna lägger fram, åtminstone från 2017, lägger fram mer långtgående genomgripande förslag. Å andra sidan så närmar de sig varandra. De närmar sig varandras positioner. Man ser en konvergeringstendens helt enkelt till den punkt som jag beskrev i början då, när att
50% av de här förslagen stöds av åtminstone två partier, 25% av tre partier. Så det finns en konvergeringstendens. Och detta har ju skett utan ett formellt samarbete, utan förhandlingar, åtminstone mig vetligt. Så det betyder ju att partierna har närmar sig varandra utifrån mer eller mindre självständiga analyser. Man kan ju tänka sig att de sneglar på varandras kriminalpolitiska program och definitivt vad det gäller de förslag som läggs i riksdagen. Diskussionerna i justitieutskottet är ju en sån här kontaktyta mellan partierna förstås. Men de har kommit till den här punkten utan formella samarbeten eller någon form av samarbete egentligen. Det är ganska intressant för att det ger uttryck för det indikerar ju att det finns en ideologisk samsyn här samtidigt som man gör en politisk värdering av det här är viktigt område. Den tanke jag får spontant då det är att om man kunnat närma sig varandra så här mycket utan förhandlingar. Det känns som att man skulle kunna komma ytterligt nära varandra om man faktiskt satte sig ner och började förhandla fram någon slags gemensam kriminalpolitisk plattform eller motsvarande, eller? Det tror jag. En stor del av de skillnader som ändå finns, man får betona det, att det finns ju skillnader mellan partierna. Både vad det gäller konkreta förslag och vad det gäller områden där de gör helt olika bedömningar. Men en stor del av förslagen där partierna inte möts för tillfället. Det kan handla om att något parti av rent förbiseende inte har lagt en motion i ett ämne. Man kanske inte har tittat på de andra partiernas program och upptäckt att ja, men det här kanske var en bra idé. Vissa skillnader är egentligen bara en förhandlingsrunda bort av den här enkla anledningen att man skulle sätta sig ner och säga att vi två partier står för den här, men varför motsätter sig det tredje partiet det? Och så kanske tredje partiet kommer fram till att ja, men det verkar ju faktiskt dumt. Eller att det är en fråga om förhandling här. Att man ger och tar på ett mer konfrontativt sätt helt enkelt. Men som jag ser det är att om den här konvergerande tendensen skulle förstärkas genom ett samarbete där partierna möttes så skulle ju resultatet rimligtvis bli att väldigt många områden där skillnader finns att man skulle kunna arbeta sig runt dem till ett gemensamt ställningstagande faktiskt. Så vi har alltså något man kan beskriva som dels som en bredmärkelse, en ideologisk samsyn mellan de här tre partierna på det kriminalpolitiska området. Vi har en konvergerande tendens i sakpolitiken och vi ser att det här har skett under kort tid utan formellt samarbete. Hur skulle den här utvecklingen, hur skulle det här kunna utvecklas ännu mer ytterligare? Vad skulle kunna hända? Vad skulle man kunna göra? Jag är inne där. Det ligger lite vid sidan av rapportens så att säga grundfrågeställning, men jag har ändå varit inne på i varje kapitel så i slutet på varje kapitel när själva beskrivningen och analysen är klar så finns det ett slags utblickar då, som jag har formulerat och där det finns ju saker som kan göras redan i dagsläget skulle jag säga. Man kan börja inom partierna helt enkelt. Varje parti kan börja systematisera sitt kriminalpolitiska arbete, framförallt på riksdagsnivån. Som det är nu är det faktiskt inte sällsynt att under ett riksdagsår så kan tre i stort sett likalydande motioner lämnas in av tre riksdagsledamöter inom samma parti. Jag tror att man kan å ena sidan samordna det där, uppnå synergieffekter för att inom de här partierna så finns det ett stort engagemang för de här frågorna. Riksdagsledamöterna är väldigt drivna.
Men då handlar det om att översätta det engagemanget till ett effektivt parlamentariskt agerande, helt enkelt. Samtidigt så får jag ju inte inne på att jag ska ju inte recensera motionen, men jag måste ändå säga att spännvidden, kvaliteten på motionerna är väldigt stor. Allt ifrån motioner som innehåller två stycken och ett yrkande till vad som är alltså juridiskt lärda framställningar med referenser och fotnoter som kan omfatta 10 sidor. Vissa motioner mynnar ut i ett yrkande, andra mynnar ut i 70 yrkanden. Och det är ingen överdrift, det är verkligen 70 yrkanden. Ett sätt, jag tror att den spännvidden bör man övervinna på något sätt. Jag tror också generellt att partierna skulle tjäna på att bygga ut sin interna kompetens på det här området. Framförallt när det gäller utrednings- och beredningen av lagförslag. Så där skulle man kunna börja, helt enkelt, inom partierna. Sammanför eller försök hitta de synergieffekter som kan göras genom att man samordnar arbetet inom partierna, kvalificera upp det, få till en dialog inom riksdagsgrupperna. En slags arbetsdelning vore ju rimligt att tänka sig, så att inte alla sitter och gör samma sak. Nu har vi pratat väldigt mycket om att vilken stor samsyn de här partierna har. Mm. Att de påminner om varandra så mycket, men det är ändå trots allt tre olika partier. Oh ja. Kan man säga att det finns någonting som särskiljer dem, eller kanske snarare kanske något som karaktäriserar de olika partiernas politik som är mer specifikt för de enskilda partierna? Det är en bra fråga. För att det är ju ibland hittar man ju det är som om det finns alltid en risk att hjärnan letar efter likheter när den egentligen borde observera skillnader, så att säga. Det finns skillnader mellan partierna som jag beskrivit helt enkelt vad det gäller de konkreta förslagen. Men det finns också skillnader som befinner sig på en slags högre abstraktionsnivå. Det är svårt att sätta fingret på, men de tre partierna har en olikartad profil. Jag har formulerat det så här i rapporten att SD har under i stort sett hela perioden uppvisat en mer resolut vilja till förändring. Deras förslag har från första början varit mer långtgående och mer genomgripande. Det finns en vilja att ta tag i problemen och föreslå väldigt långtgående förändringar. De andra partierna har visserligen kommit ikapp numera. Men det är på ett sätt Sverigedemokraternas styrka. Moderaterna, deras arbete är generellt sett väldigt systematiskt. Det märks att man har att göra med det äldsta partiet i den här gruppen. Det är väldigt systematiskt, aningen kanske lite försiktigt, men det ligger ju naturligtvis i den konservativas natur. Då. Men det finns en systematik i arbetet. Det är väldigt genomtänkt, och det är väldigt genomtänkt trots att det närmast är en sport bland moderata riksdagsledamöter att lägga motioner på de här områdena. Det inte märks att partisekreteraren är jurist. Ja, jag tror att det har färgat av sig också. Så då har man ett särdrag där. Ett positivt särdrag. Sen har man KD. KD är speciellt så tillvida att KD är för övrigt de som är mest systematiska på brottsoffrens område. Det är alltså, jag måste säga att det är verkligen ett under av systematik med vilken de har behandlat brottsoffers frågor. Men de har ju under de senaste åren gått mot en allt skarpare kriminalpolitik. Samtidigt så har de behållit
de har behållit en känsla eller ett humanitärt perspektiv som ibland saknas hos de andra partierna. Framförallt när de lägger väldigt långtgående förslag, då är det ibland så kan perspektivet försvinna att det är människor vi har att göra med, helt enkelt. Också att brottslingarna är människor, så att säga. Alltså, exakt, det är det som är själva poängen här. Att KD är å ena sidan har brottsoffrens perspektiv. Men samtidigt så är det väldigt noga. De har ett perspektiv där både brottslingen och brottsoffret är infogat i ett system och samhället i övrigt av lojaliteter och förpliktelser. KD betonar väldigt hårt att brottsoffret måste få känslan av upprättelse. Samtidigt som brottslingen ges möjlighet att sona och rehabilitera sig, men han eller hon behöver också stöd i det. Och det humanitärt orienterade perspektivet, som jag skulle gissa är en utlöpare från en kristen grundsyn, helt enkelt. Det är någonting som är väldigt speciellt för KD specifikt. Och betraktar man då de här tre svärdragen sammantagna, så skulle jag säga att de är ju inte i första hand särskiljande, utan de kompletterar ju varandra. Man har Sverigedemokraterna som är villiga att gå fram med väldigt skarpa förslag. Man har Moderaterna som uppvisar en hög grad av systematik i sitt arbete, och man har KD som har ett humanitärt perspektiv även i det fall där de går fram med väldigt skarpa förslag. Alltså, så som en slags arbetsdelning eller en slags korsbefruktning, så tycker jag de här särskiljande delarna ser väldigt bra ut. Ja, gott och väl. Vi har alltså stora förändringar på det kriminalpolitiska området att vänta. Kanske de största på ganska lång tid. Om det här skulle implementeras. Men hur ser framtiden ut? Hur omfattande är de här förändringarna? Och vad finns det för möjligheter att det här skulle kunna komma på plats? Det är två olika frågor egentligen. Om jag säger så här. Skulle någon form av samarbete ske mellan partierna, exempelvis så att de lyckas utarbeta en kriminalpolitisk plattform. Och skulle det realiseras kanske till 50 eller 75%, om vi säger det, bara med de här förslagen, så skulle det sammantaget innebära en revidering av svensk kriminalpolitik så som den har sett ut sedan 70-talet. Eventuellt får man gå ännu längre tillbaka. Det skulle vara en omvälvande händelse. Det är vad realiserandet av det här förslaget representerar. Den andra delen av frågan är hur ser möjligheterna ut att nå fram till en sådan reform av kriminalpolitiken. Och det hänger ju helt på den politiska viljan, skulle jag säga. Det ligger lite utanför, men det, vad min rapport konstaterar är att partierna står så pass nära varandra i dagsläget och att de objektiva förutsättningar för att förhandla fram en gemensam position finns vid handen. Frågan om den politiska viljan finns eller formerna under vilket detta ska ske, den frågan lämnar faktiskt därhen. Ytterst skulle jag säga att det beror på hur går det i valet 2022. Och där kan i alla fall jag säga som hörande till en konservativ tankesmedja att jag hoppas att det går bra för de konservativa partierna. Och på den tonen så tror jag att det är dags att avsluta det här samtalet. Tacka Tony Gustafsson som är författare till rapporten En konservativ kriminalpolitik, särdrag, skillnader och samsyn, som har publicerats av tankesmedjan Oikos.
Ett frågetecken efter en konservativ kriminalpolitik? Frågetecken. Jag heter Arvid Hadén och är från Oikos och tackar er för att ni har lyssnat på vårt samtal. Tack.